Attends, ça donne comme ça. Du ser dem där från sidan liksom. Roligt, digga. Ja. Häftigt. Ja, titta. Vad suddigt det blev. Det är så hemskt. Jag tar lite längre ifrån. Jag kan lilla gömt sig där bakom. Är det så rätt? Nej. Men du filmar inte det. Nej. Det står bara räck upp i hörnet. Titta in i kameran och säg hej kamera. Titta in i kameran. Jag får det päron. Ja? Det är päron. Vi såg dem inte på tvn igår. Hur gör man med denna? Vi får sätta på väggutdraget. Ja, det har jag gjort. Den kommer då. Har vi små? Ja, jag har den små. Men sen vi ser kanske folk börjar leta och fram på eftermiddagen och så är det inte många timmar eftersom de är lediga. Ja, men det är nog roligt att ha så här liksom. Så, då börjar vi. Vi börjar när vi är efter 8. Jag kommer vinna nu, det känner jag på mig. Spar du 8? Ja, ja. Hur var det man hade på 2? Ja, man hade 3 rader på 5. Spridning i spelare ifall att någon i publiken. Bingo! Bingo! Det var sånt idag. Ja, ett poäng. Det var en poäng för Dennis. Jag glömmer om att notera det. Var det inte inom 4 då? Förresten. Massa. Får du massa? Ja, då. 96. Spar du 7. Dennis? 96 sover. Spar du 5. Spar du 5. Vi kommer att gå bank och ruska på den där. 6. Bingo. Åh nej! Visste du lilla, du fuskar med foten där. 4 poäng. 5 poäng. Om det är 2 nya poäng. 2 över 10.